Välkomna till butiksrean. Vi är inne på fredag, klockan är 17.30 och Patrik står i kassan. Det är den tredje dag, va? Ja, tredje mars 2006. Här är Simon och Stavros. Stavros har gjort någon fynd här, ser vi. Någonting han absolut inte behöver. Vi tar ett svep över butiken. Rean har pågått sedan i måndags klockan 8.00. Vi ser Johan längst bort som plockar fram lite nya produkter och prismärker. Vi går och hälsar på Johan lite grann, ser vad han håller på med. Johan, nu blir vi förevigad här. Ja, du har stått här hela veckan, va? Okej. Ja, vi ska se, är det tomt på hyllorna? Man ser att det kommer fortfarande kunder, någon som kommer in med sin bil här. Ja, Johan, är det här några speciella VIP-kunder som får vara och... Okej. Okej, kan ni berätta vilka ni är, vad ni heter? Alltså, blir ni förevigade? Ja, Ola Bergström. Och du? Kjellinberg. Okej. På OTTIS förmodar jag, bägge två. Ja, jag har fjärde gången på den. Oj, och varje gång hittar du någonting nytt då? Inte bara något. Massor. Årets höjdpunkt. Det var det vi ville höra. Det var en kund som sa det. Allt man har handlat under gångna åren. Ja, Johan, ska rean fortsätta imorgon eller? Ja. Upp på Simon, ja. Kan ni berätta vad är det för godsaker ni hittar? Vi ser ju på kablage exempelvis. Pinsetter, ja. Ja, kokodilklämmor, säger jag. Det är diverse blandat bra att ha. Man handlar ingenting man behöver på ren. Man handlar bra att ha. Jag köpte till och med radion av er, den gamla radion. Den där? Den funkar jätte... 60-talen. Jag ska inte säga något. Jag skulle ha till min morsa för det var så stora rattar på den. Hon är så gammal. Det ser man. Jag har letat och letat. P1 och P2 och P3 fungerar väl på den? Ja, det räcker. Japp, det här är alltså inspelning på Elfabutiken Korea. Fredagen den 3 mars år 2006. Och vill det närma oss slutampen så klockan är snart 18.00. 17.45 är den nu, tror jag. Johan står här bakom. Och ska fylla på med lite glödlampor som man hoppas vi ska sälja de sista sekunderna. Det verkar som det kommer lite fler kunder här i sista sekunderna. Ser vi vad...
Tack. Vi har flera tomma korgar, sådana här blåa tomma korgar du kan fylla på om du vill. Tack. Vad har du hittat då? Kan du berätta lite grann? Vad har du hittat för godsaker? Ja, det är mest 5-kronorslådan här. Massor av roliga komponenter i form av 558, bananhylsor och skarpapparater för optiska kablar. Okej, okay, ja. Ja, det är bra. Antennförstärkare ser jag också. Ja. Ja. Det är ju tveksamt vad jag ska ha den till, men det är kanske vacker att skriva på väggen. Mm. Kan du berätta för framtiden vad du heter och vilket företag du kommer från? Ja, det kan jag göra det. Jag heter Roger och jag jobbar på rave.fn. Okej. Tackar för det. Tackar. Och här är vi en dealing på gång. Patrik som har stått här mest av tiden. Nå, Patrik, hur tycker du året 3 har gått då? Vi gör svep över igen här. Oj, det var inte lite många backar du hade. Oj, ja. Ja, hur ska han förklara det här? Ja. Jävlar. Har du gjort någon fynd i år då? Ja. Jag har varit här i så fall om du följer med någon vettig softvara till den. Ja, det vet man aldrig. Nej, exakt. Har du öppnat den och tittat? Det låg en skiva i. Okej. Jag vet inte, det borde finnas någon flash-programvara.
om det finns någon C-kompilator eller liknande, vet du fan. Behöver inte lite vanliga stickproppar och sånt? Det, vet, det går ju åt till videon, tv, radion. Hemma. Eller du ska resa utomlands, har vi de här? Ja. Är det här första rean du är på? Nej, jag har varit på rear många gånger. Okej. Okay. Vad tycker du om det här rean den här gången då? Det har varit hyfsat i alla fall. Ja. Synd att du inte kom i måndags. Okej. Okay. För den börjar på måndags. Det är de bästa sakerna finns då på måndag. Ja, nu är det billigast. Ja, du kan taktiken. Jag måste student så är man. Ja. Kan du åberopa extra studentrabatt för att se vad som händer? Vad heter du förresten? Vad heter du? Ja. Axel Kamne. Jobbar? Jag pluggar. Aha, du pluggar, ja. Jag var igår också. Vad köpte du? Köpte du någonting då? Då gjorde jag, men sånt här tänkte jag chansa på att bli kvar. Mm. Och Patrik håller på att dealar fortfarande. Oj. Ja, just det. Mm, jag tänkte det första rean förevigade på video. Ja, okej. Okay. Så ljud också med. Jag har gjort några intervjuer med några kunder här. Har du någonting att tillägga? Nej, det är jättebra. Han, den där killen, han tycks ha gjort riktiga fint. Tre hela lådor, säger du. Ja, han har varit här i 4 timmar kanske. Oj, här har vi en farbror som har samlat på sig ordentligt med kabeln. Det var någon kund som föreslog att de skulle hyra Chargard. Det finns på andra sidan gatan här, så ja, för lagerplats. Precis. Ja, det är ju för tillbakaläggning. Alltså dealing är tillbakaläggning? Ja. Du får komma igen nästa år, så ja, tror jag nog det blir köp. Kan bli lite inte här. Ja, Patrik är ju förhandlingsbar, men han har sina gränser. Ja. Mm. Jaha. Kanske går, men jag har lite kvar. Ja, men jag har lite kvar. Det var ingen som köpte Exit-skylten. Spännande, kanske går nu snart. Ja, har du stått den hela veckan eller? Jajamän. Idag är det Patrik som är lite big på. Stor frusen. Ja, men det krävs lite folk med erfarenhet om man ska pruta. Vad säger du om det, Simon? Prutdisken där. Ja, den är häftig. Framförallt koll måste man ha. Framförallt koll? Ja. Ja.
Vad gör du med de här bilderna? Nej, ingenting. Det är bara mer internt. Ja, det hamnar inte på nätet eller något. Ja, vem vet? Nej, men jag vet. Nej, det gör inte det. Simon, är inte du sugen på det instrumentet? Ja, härligt gammaldags analogt instrument. Såna... Det är inte analogt. Jo, där har du. Kombinerat analogt och digitalt. Ja, men den här digitala är inte så... Jag tror det är den sista vi har då. Jag tror att den är kvar i instrumentet. Är det någon som har köpt den eller? Nej, det är någon som har kommit. Jaha. Du slutar, du bara här och... Förra då? Kommer du ihåg Patrik, det var det som gjorde det. Men titta, ni har en DVD-player. Är det också någon som har ångrat sig? Kolaburken, ingår den också extra? Du kan få den. Kolaburken. Bättre, skulle du bättre titta? På tisdag vad? Nästa jätteragikurs. Jaha, det ja. Just det, ja, det kom något. De har ju planerat in dig. Det hade jag planerat in någonting annat. Gratis Atteludden. Gratis Atteludden. Ja. Fast nu måste jag boka om lite grejer. Gör det. Ja, men... Ja. Det blir processmultimeter och termografering. Mm. Har du kommit inbjudan? Ja. På mail? Jaha. Det är nog typ jag har en punkt mail till att älta på kanske. Jaha, det är inte så. Kan du skicka vidare ditt mail till mig, till min privata mail? GM på snabbelarmrs. Mm. Nej. Nej, det är inte alls. Jag tackar för att det är ett vettigt program. Det är också. Ja, det är fallet. Tack. Simon, vad är klockan? Nej, 17.57. Oj, 3 minuter kvar av rean här. Elfabetikens rea, år 2006, 17.58. Och den har vi i våningen under elfabetiken. Här var det kabellager för många år sedan. Så avlägsnar vi oss. Så här ser det ut härifrån. Och går vi upp för trappan. Vi befinner oss mitt i vintern. Det är jättekallt. Det måste vara minst 15 minusgrader. Så här ser Elfa entrén ut. Massor av snö. Folk är på väg hemåt. Industrivägen Solna. Här är trappan till entrén. Vi går upp in i butiken. Tyst och skönt och lugnt och varmt. Och Camilla sitter bakom kassan. God dagens. Är det fotografen? Just det, föreviga Elfa-butikens rea där nere. Om du skyndar dig ner så är det 2 minuter kvar. Så kanske du kan... Jag redan kollat. Ja. Det här. En bra rea i år. Ska du gå hem och ta lite helg istället? Jo, men det här ska vi titta på någon gång om, vem vet, 10 år, 50 år, 100 år. Det är ingen minns oss. Undrar om de där minneskorten går att använda om 100 år. Nej, men man tömmer ju det här på internet. Mm. Vem vet. Kanske... Det gäller liksom hela tiden att, vad ska jag säga... Uppdatera sig. Ja, precis. Till nästa format som kommer. Annars ser man ju rökt. Kan du veta vad du heter?
Hur var bas? Okej. Jag trycker inte på stopp. Tror du att man fastnar på blåsen? Mm. Jag tror nog det är att du gör det. Ja. Det är osynligt. Mm. Jag har en vattenjävlighet. Och i butiken står Stavros och Johan. Där var en lilla hi-fi-hörna, så vidare hörna med stereo och bildskärm. Och här har vi TV-hörnan som är TV:n är storbildsteven är avstängd. Ja, det här var en inspelning gjord av Gagarin i Alfa-butiken i Solna. Klockan är strax 18.00. Fredagen den 3 mars år 2006 och vi har spelat in den världsberömda Elfa-rean. De första 15 minuterna. Klart slut. Tack.